Hej allihopa och välkommen till uppgift 11 under vårens högskoleprov 2015, provpass 2. Så, den här uppgiften säger vad är 0,25% av 16? Och vissa av er nu kan bli lite förvirrade, ni kan bli lite osäkra på vad ni ska göra, men läs och repetera kapitel 11 och kapitel 4 i boken så är jag säker på att det här löser sig. För att när man får en sån här uppgift så använd det ni är säkra på. För det jag kan tänka mig förvirrar många i den här uppgiften är att det inte står 25% som annars är ganska vanligt att man räknar med. Utan de har försökt reta sig lite mer och skriva 0,25%. Och det är lite förvirrande. Men som sagt, använd det ni är säkra på och så går vi därifrån. För att 25%, det kommer ni säkert många ihåg att det är ju en fjärdedel av någonting. Det här betyder ju sen då att om vi skulle dividera det här med 10 så att vi får 2,5%. Ja, då blir det ju också en 40-del istället. Även här då, så jag har flyttat. Jag flyttade kommatecknet ett steg och då lade jag till liksom att jag delar det på 10. Och nästa steg då, då tar vi det ytterligare en gång och vi får 0,25%. Vilket alltså betyder att 0,25% måste vara en 400-del. Och det här ser bra ut, för att vi kommer ihåg att 1% är en hundradel, så 0,25% borde vara lite mindre än det, och det stämmer ju om vi får en 400-del. Men vad betyder det här då? Jo, det betyder att 0,25% av 16 är samma sak som en 400-del gånger 16. Och precis som jag diskuterar i boken Glömt matten, så kan vi i det här fallet dela upp olika tal i sina grunddelar. 16 vet vi exempelvis är lika med 4 gånger 4. Och 400 vet vi är samma sak som 4 gånger 100. Efter det här kan vi stryka två fyror mot varandra och vi får 4 hundradelar kvar. Så vi ser att det finns ett svarsalternativ som matchar detta. Ja, här. C. C. Är alltså rätt svar.